God morgon och välkomna till en vanlig dag i soffans liv. Idag så drar vi och kollar in kyrkan lite grann. För att nu ska jag då träffa Becka och morfar och de som, några från brudföljet och lite annat löst folk tänkte jag skriva. Eller säga, skriva. Eller vi ska ha möte i kyrkan för att vi ska gå igenom lite hur vi ska gå in och lite sånt där. Idag ska vi dra med Becka som ska fota och morfar som också fotar. Så att de kan komma överens om hur de ska röra sig i kyrkan. Jag är lite stressad just nu för att jag ska dra ner, hämta Becka som sagt i centrum. Och jag ska hinna köpa en blomma till henne tänkte jag, för att hon har fyllt år. It's another day in Sophies kaosliv. Gud, vi typ flagna på näsan. Det är en ny dag, nytt kaos. Och det är 4 dagar kvar till bröllopet. Inte alls stressad. Hej. Hej. Där är din kaffe. Oh my god. Kaffe. Jag ska beställa. Vad heter det? Jag har också köpt blommor till dig där. Och en gurkplanta, en tomatplanta som grattis i efterskott. Skittaskig. Men jag gör ju typ det. Nej. Ja, det är okej. Okay. Vill du också? Du får säga till om du behöver äta något, för jag har köpt 2 bars också ifall det är... Jag tänkte min store syrra lär behöva kanske någonting. Tjena kyrkan. Hej pruttisar. Hej. Hej. Grisknoen. Oj, det är kallt. Du får dra ner tröjan. Nej då, kan vi dra. Dra ner tröjan, lillfan. Dra ner tröjan. Hej älskling. Antingen går det aslångsamt ner för altaret eller så går det fort så inåt helskotta för att kuta. Hej, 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 hej. Tjena vloggen. Åh, vad har jag med mig? För det är ett omklädningsrum här uppe till vänster. Ja, ah, där är jag bytt om när jag ska med. Ja, där är jag med. Hur stökar man bara? Åh, let's go for ghost hunt. Ghost hunt, ghost hunt. Inte så fint som Britta. Nej. Han sa att vi fick säga smeknamn om vi vill. Jag bara, nej, inte en chans. Hej, bubbi. Det hade ju dock varit så kul. Ta du bubbi. Nej, men han menade att jag bubbi. Ta dig bubbis. Ja. Jag bara. Har du inte sovit på en hit? Nej, hon vägrar. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. And I really wanna know. Hur känner du? Nej, jag känner att jag fick väldigt mycket press på mig när jag plötsligt när jag ska hålla kolla på, koll på massa saker. Kolla på klänningar och hålla koll på när vi ska gå. Och... I det värsta fall så får vi får ju bara hjälpas åt. Jo, men jag känner så här, om jag är dålig på klänningen så får du fixa den. Ja, det är inte värre än att jag gör det. Nej. Alltså, förstår du? Ja. Eller att vi går fram båda två. Ja. Så om du inte får till det, då går vi fram båda två. Ja. Är du Lils? Ja, där. Kamera. God morgon, det är dagen efter nu. Så det är onsdag den 11 maj. Och vi har 3 dagar kvar till bröllopet. Jag känner mig sjukt jävla trött just nu och sliten. Alltså vi sov inte så jävla bra. Vi vet inte om det är för att vi typ har så mycket i huvudet och gör och sådär. Eller om det är typ nervositet, jag vet inte. Vi funderar på att byta sida i sängen också för att se om det hjälper. Idag är det ju onsdag och jag, som ni märker, jag har inte jättemycket energi. Men jag ska försöka filma så gott jag kan och sådär. Så jag ber om ursäkt om det blir lite tråkigt. Men nu vet ni det i alla fall, att jag är väldigt, väldigt trött och sliten och sådär. Men idag så har jag... typ skjutsat Stefan till jobbet. För jag behövde bilen. För jag har träning ikväll igen. Jag har ju träningar nu alla kvällar i veckan. Fram till midsommar. Så att det är väldigt mycket jobb.
Det är jättekul. Men det blir väldigt mycket på kvällarna och försöka hinna med allting och planera för det. Och jag har gjort en grov planering för allting, men man behöver alltid liksom göra om och sådär beroende på vad det är för lag man har och hur deras status ser ut. Så att det är lite pyssel och sen har jag en massa annat samtidigt också. Så att det är full fart och bröllopet. Så att jag känner nu att fram till... tills helgen så kommer det nog vara lite mer lägre energi liksom. Så att imorgon ska jag nog försöka sova i alla fall lite. Kanske till 9 liksom, så att man får tillbaka lite. Så att man får tillbaka lite energi. Alltså jag försökte locka mitt hår, det blev inte bra. Jag har en lista på min to-do. Kommer ni ihåg att jag tipsade om den här to-do-appen? Den som är längst ner här. Den. Så där har jag alla mina som en checklista. På saker som jag ska fixa. Så det blir dagens uppgift nu på förmiddagen. Klockan är bara 9:30. Men jag tänkte bara att jag kör på den här dagen. Så får det bli lite som det blir. Jag försöker filma så gott jag kan och... Ni får stå upp med mig just nu helt enkelt när jag har lite sämre energi, lite sämre fokus kanske. Jag känner att jag är lite all over the place. Jag har städat lite här i lägenheten på morgonen för att det har varit lika kaosigt i lägenheten som det har varit i mitt huvud kan man säga. Lyssnar jag på tyngre träningssnack. Nu är jag i Mos för att jag ska gå in här och fixa mina bryn. Och köpa lite små saker inför bröllopet. Så jag tänkte att ni får följa med. Yay! Alltså, jag vet. Jag är sämst just nu. Men alltså, jag har så mycket i huvudet. Så att ni får ursäkta mig. Ni får förlåta mig att jag är så jävla kass på att filma just nu. Jag har så himla mycket att göra. Och jobba samtidigt. Så att det har liksom bara blivit kaos i mitt huvud. God morgon förresten. Nu är det ju då torsdag. Så det är sista dagen innan vi ska åka ut till... bröllopsstället där vi ska vara. Och jag börjar bli lite stressad och lite nervös såklart. Det är mycket jag måste fixa. Och det är det som gör att jag typ glömmer bort att filma och inte hänger med i huvudet helt enkelt. Alltså jag känner att mitt huvud och mitt fokus är verkligen någon annanstans. Jag har en lång lista som jag måste bocka av. Jag håller på att skriva en packlista för vi ska ha med oss massa saker. Det är dags att fixa naglarna mot nagelfixet. Tjoho! Nu har jag fixat naglar. Skitbra. Köttet på byxor. Nu drar vi vidare. Vissa saker att jag säger. To start the rebuilding of life. The roads that lay over. Alltså, man märker ju hur rörigt det var i mitt huvud där några dagar innan bröllopet. För att jag sitter nämligen och redigerar den här vloggen som ni tittar på just nu. Och varit ledig i några dagar. Så att det var kaos. Jag är inte nöjd med den här videon, den här vloggen. Jag ber om ursäkt. Nästa vlogg som kommer på söndag kommer vara så mycket bättre, så mycket roligare, för då kommer bröllopsvloggen. Jag har börjat gå igenom det materialet och det är så sjukt mycket material, så jag hoppas att jag hinner få ihop någonting på söndag, men det kommer jag göra. Men jag vill bara säga att tack för att du genomled den här videon om du tittat ända hit, annars så don't give up on me. Det här var bara en reflektion över hur mitt huvud såg ut. Typ, hej, hejdå, hej, hejdå. Jag ska nu, alltså det var bara all over the place.
Men jag hoppas att vi ses igen i nästa video på söndag. Så ta hand om dig tills dess, så ses vi då. Puss puss.